Första gången de startar, och det är lite, särskilt viktigt är det för ston också där, för springer de sig totalt dödtrötta första starten så kan det lätt sätta sig i huvudet på dem. Så att jag kommer att vara lite försiktig, jag kommer inte att använda några sådana här rycktussar och sånt här som man rycker ur öronen på hästen sista biten. Det kommer jag inte att använda mig utav de första. Jag kommer att gå med fast på mig öra och så att hon gärna har lite kraftigt på. Precis, som att man kör lite på diaspekten så finns det lite växt kvar och dra under tidens gång. Ja, precis. Det är viktigt det där för att hästarna ska kunna utveckla sig i sin egen takt också. Och att vi ska få en bra start i livet. Självförtroendet är viktigt för dem här. Det låter bra. Det är så om ungefär 30 minuter så kommer vi få se Jodabrik och Jonas på banan. Anna har väl visat runt där nu, så känner du dig redo så får du faktiskt gå in.